I natten sprider små stjärnor ljus över jordens mörka rund. Mm. Men någon jag känner är trygg och varm och väntar på John Blund. I cirklar far en liten båt, ej större än din hand, ute på havet, fjärran ifrån land. Hala in det lilla seglet, tänd lanternan din, till drömmarnas trädgård vi sakta driver in. Drömmarnas trädgård. Iggle piggle, iggle onk, nu ska vi fånga. En minkinonk. Oj, oj, det är minkinonken. Fånga minkinonken. Vem där? Iggle Piggle. Hej, Iggle Piggle. Ja, jag heter Iggle Piggle. Iggle Piggle, Iggle Piggle. Ja, jag heter Iggle Piggle. Iggle Piggle, Iggle Piggle. Hej, Iggle Piggle. Leker du i trädgården? Vem där? Pontipinerna. Jag trivs med pontipinerna, fast de är mycket små. Så satt de 10 stycken är, så syns de knappt ändå. En pontipin, 2 pontipiner, 3 pontipiner, 4 pontipiner, 5 pontipiner, 6 pontipiner, 7 pontipiner, 8 pontipiner, 9 pontipiner, 10 pontipiner.
Vad är det som låter? Det är Upsy Daisy. Hej, Upsy Daisy. Upsy Daisy, se ni där, blåten Upsy finns det här. Blåten Daisy lika så, Ipsy Upsy Daisy då. Vad starkt du sjunger, Upsy Daisy. Upsy Daisy. Daisy do. Vad är det som låter? Macka-packa. Hej, Macka-packa. Macka-packa, aka-vaka, mika-maka-mu. Macka-packa, apa-yaka, ika-aka-u. Hum-dum, aga-pang, ing-ang-u. Macka-packa, aka-vaka, mika-maka-mu. Vilka bullriga stenar, Macka-packa. Macka-packa. Vad är det som låter?
Hej, Tomlibor! Omlibo, Tomlibo, vi knackar på. Omlibo, Tomlibo, vi sitter så. Omlibo, Tomlibo, näsan är här. Omlibo, Tomlibo, så var det där. Hej, Tomliboer! Vilken bullrig musik, Tomliboer! Hej då, små pontipiner! Vi ses säkert senare. Vem där? Iggle Piggle. Kära nån, Iggle Piggle, har du gått vilse? Kära nån, Iggle Piggle. Vad är det som låter? Iggle Piggle. Har man sett fru Pontipin? Iggle Piggle är vilse. Pontipiner, tror ni att ni kan hjälpa Iggle Piggle? Trubblifonen. Upsy Daisy, trubblifonen ringer. Upsy Daisy.
Daisy. Daisy Doo. Oh, upsie Daisy. Daisy Doo. Daisy. Daisy Doo. Har man sett? Upsy Daisy sjunger ännu starkare nu. Macka-packa, trubblig fån ringer. Har man sett? Macka-packa bullrar ännu mer med sina stenar. Tomlibor, trubbifonen ringer. Har man sett? Tumbliborna spelar ännu bullrigare musik nu. Vad är det som låter, Iggle Piggle? Är det dina vänner? Följ ljudet, Iggle Piggle.
Följ ljudet, Igelbigli. Följ ljudet, Igelbigli. Vad är det som låter, Upsy Daisy? Upsy Daisy! Upsy Daisy! Upsy Daisy! Upsy Daisy! Daisy do! Pontipinerna hjälpte Igelpigel att hitta tillbaka till hans vänner. Det var väl lustigt. Titifererna har sjungit sin sång. Det är läggdags, Pontipinen. En saga? En gång i drömmarnas trädgård. Hade Igelpigel gått vilse? Pontipinerna ringde på trubblifonen. Sjung ännu starkare, Upsy Daisy. Bullra mer med dina stenar, Mackapacka. Spela starkare på ert piano och era trummor, Tomliboer. Igelpigel följde de starka ljuden. Och hittade sina vänner. Tack, Pontipine. God natt, Pontipiner.
God natt, Tomlebor. God natt, Upsy-Daisy. God natt, Macka-Backa. God natt, Hauer. God natt, Minkinonk. Och god natt, Pinkypong. God natt, allihopa. Vänta lite. Det är någon som inte gått till sängs. Vem har inte gått till sängs? Iggy Piggy har inte gått till sängs. Ingen fara, Iggy Piggy. Det är dags nu.